Tjena, Marcus på K2 här. Här har vi Pinnacle 110. En pjäxa som är gjord för att åka extremt bra nerför, men samtidigt har möjligheten att gå uppför. Vi har fyra spännen. Det översta spännet är karborreband, där du själv ställer in storleken. Gåfunktionen är bak på pjäxan. Och den öppnar man upp så här och då lossar du de båda två skalen och har då en ultimat gåfunktion fram och bak. Sen när du väl lägger den på plats igen så har du en full funktionspjäxa nedför. Pinnacle 110.